Det var en gång en man, och mannen hade en katt. Katten orsakade mycket problem och var en fruktansvärd frossare. Den katten gjorde ingenting bra, och han hade sönder saker. En dag kunde mannen inte stå ut längre. Han tog tag i katten och bar den in i skogen så långt han kunde, så att katten aldrig kunde hitta tillbaka. Mannen var så långt in i skogen att han blev rädd. Han kastade väskan och sprang hem så fort han kunde, snabbt som en blinkning. Räven råkade gå förbi och hon såg väskan och var väldigt nyfiken på vad som fanns i den. Katten i väskan var livrädd. Han hörde någon trampa omkring utanför väskan och räven tänkte: jag tar med mig väskan hem och öppnar den där. Katten och räven tittade på varandra. De var rädda men nyfikna. Under alla mina år här i skogen har jag aldrig sett ett djur som dig. Vem är du? Mitt namn är Kota. Jag har blivit skickad från den sibiriska skogen för att komma hit och bli guvernör. Guvernör! Guvernör! Vilken mäktig guvernör du är, Kota. Vilken ståtlig uniform. Vad säger du, Kota? Ska vi gifta oss? Gifta oss? Vad heter du? Jag heter Lisa. Okej, Lisa. Jag gifter mig med dig. De började leva tillsammans. De var lyckliga dag och natt. Sjöng sånger och lekte kull. Du måste vara hungrig. Du sprang runt hela natten och letade efter någonting att äta. Jag går och hämtar lite mat så får du stanna här och samla dina krafter. Vi kommer bli rika snart. Räven sprang runt i skogen och plockade svampar. Men plötsligt så kom det en varg. Hej varg! Varför plockar du svamp som du inte kommer äta? De är inte till mig, de är till min man, Kota. Vilken Kota? Har du inte hört? Han har blivit hitskickad för att bli guvernör. Jag brukade vara en ensam räv, men nu är jag guvernörens fru. Guvernör, kan jag få träffa han? Samla presenter, fisk, kött, massor och göm dig i närheten. Kota kanske inte ens märker att du är där. Han är liten, men han har ett ruggigt temperament. Så om inget går som han vill så kan han slita saker i stycken. I stycken? Wow! Räven gick och samlade på ekollon. Aldrig i livet! Varför tar du mina ekollon för, räv? De är inte till mig. De är till min man Kota. Vad menar du, din man? Han som sändes till oss från de sibiriska skogarna för att vara guvernör. Kan du ge mig det där ekollonet? Va? Jag vill träffa den här guvernören. Samla presenter, fisk, kött, mycket av det och lägg dig i gläntan och göm dig i närheten. Då kanske Kota inte märker dig. Han är snabb och hänsynslös. Aldrig livet. Thank you.
Hej lilla räv, vad vill du ha? Jag behöver lite hallon till min man Kota. Kota, han skickats från de sibiriska skogarna för att vara guvernör. Visa mig! Han är liten men han har ett väldigt otäckt humör. Han kan slita dig i stycken. I små bitar? Ge mig bara en liten titt. Samla ihop presenter, lite fisk och kött och lägg dig i gläntan och göm dig sedan så gott du kan. Då kanske Kota inte skadar dig. Har du tråkigt, Kota? Jag tog med någonting du kan äta. Gillar du det inte? Vill du ha något smaskigt? Snart har du det. Stora djur är på väg med stora presenter. Var inte rädd. De ska bara ta en liten titt på dig och springa iväg sen. Ingen har någonsin sett en guvernör i vår skog. All i livet, vi smyger oss på en räv och hennes man. Var tyst. Du kan dra in dig själv i knipa, men dra inte in oss i det. Räven sa att vi skulle gömma oss. Aldrig livet! Aldrig livet! Nå, kommer de? Hur är han, guvernören? Det kommer ingen. Vi kanske ska ge dem ett tecken. Hej hare, stanna. Spring till räven och säg att vi har kommit dit med presenterna. Be henne ta med sig guvernören. Jag blev beordrad att berätta att de har kommit med en present och bett dig att komma ut. Alla i livet! Alla i livet! Nå, kommer de? Det ser så ut. Hur är han, guvernören? Det är svårt att se. Han är ganska liten. Kom igen, Kota. Var inte arg på dem. De gav dig läckra presenter. Nu kommer du att få din läckra mättnad. Och då kanske du inte blir så arg på dem. Om du inte gillar måltiden så kan du äta dem istället. Hörru, björnen, vad händer? Jag kan inte se något. Det är en katastrof, han ropar mer, mer. Han kanske kommer efter oss. Vart ska du någonstans? Är du trött på livet? Jag kan inte hantera det längre, jag tittar själv. Sliter i sticken och säg till alla andra att inte göra honom arg heller. Vad du skrämde dem, Kota. De kommer att minnas dig länge. Och ända sedan den dagen levde katten och räven ett lyckligt och rikt liv.